Hej och välkommen till Bilskolan med Tobbe igen då. Tobbe, 4 år sedan. Då får ni kolla. Det var en kort vlogg. Välkommen till min första bilvlogg. Coolt, eller hur? Jag är då körskolelärare. Ja, jag heter då, det borde ni veta. Jag såg du. Jag har lite frågor idag. Till mig? Nej. Ja, okej. Jag har skämmen magen. Först och främst, Ian frågar Terraria. Frågar. Nästa fråga. Karlman frågar, hur mår du? Du? Jag också, jag mår bra. Hur mår du? Jag mår också jättebra. Jag är så nervös och spänd inför idag. Vad händer idag? Jag ska spela volley-kick. Ja, du får ju säga vart vi ska svänga in. Nej, just det. Helvete, det var här. Nej. Ja, han bor i en liten koppe där borta. Inga här, men här nästa vän. Inga här, men här. Okay. Här, men här nästa vän. Nej, men vad... Vi väntar på Jens. Bor han längst in här? Jo. Satan, varför måste jag spela Nocco i min bil? Nej, det var inte meningen. Förlåt. Jävla väska. Jag kan fixa det. Jag drar vatten på skolan. Jo, men den här var jätteintressant. Vad tror du skulle vara annorlunda i ditt liv om du var av det motsatta könet? Mm. Alltså, det är en jävligt bra fråga egentligen. Vad tror du annorlunda? Ja, jag sa kanske att jag skulle vara gladare. Deep. Hej och välkommen till vloggen. Välkomna. Åh, jäklar. Nej, vad sjukt. Alltså, den här får fan, den här får åka i takboxen. Kommer ni ihåg där? Så det gick upp på en skål. Let's go. Alltså, Jens kommer hit och flexa med en stor jävla högtalare här. Oj, så. Åh, helvete. Hej! Hej. Hej. Satan, det kommer bil. Helvetes. Var? Du behöver inte bil. Sprutar upp på det. Så Jens, den här var en bra fråga. Vad ångrar du den där mossa Det var en knäpp fråga. Jaha. Var det en knäpp fråga? Knäpp. Ja, knäpp. Okay, jaha. Alltså, det var en knäpp Jens, du behöver inte bara hålla på och mobba dem. Det var en knäpp fråga, helvete. Alltså, man får fråga vad man vill, inga frågor är knäpp. Nästa. Nästa, jag vill inte svara på den här. Alltså, jag sa så här. Att man kanske skulle vara gladare på det viset att man skulle kanske träffa mer sina vänner och man skulle ha ett mer speciellt band. För du vet, tjejernas band, det är ju sjukt. Men tjejerna, jo. Alltså men det är ju sjukt, det är speciellt. Jo. Är det inte samtidigt mer tjejer som är deprimerade än killar i statistik? Är det så? Ja, det tror jag. Men samtidigt så tror jag att tjejerna är mer självsäkra. Ja, jo, på ett sätt. Men jag tror också att om banden kan vara starka, ju mer alltså, grupperingar blir det. Vet du, det är lätt att det blir mycket snack bakom ryggen och så. Ja, jo. Jo, så är det. Men jag vet inte vad som ska vara annorlunda. Vad fan ska vara det? Jag vill inte svara. No comments. Uh-huh. Nästa fråga. Ja, mitt svar är typ att... Alltså, jaha, det svarar han. Ja. Mitt namn ska vara annorlunda. Det är väl typ det jag tänkte. Så istället för Jens ska det ett snäj. Ja. Då blir det ju Jennifer kanske. Eller Jasmin. Ja, jag tror jag ska heta Sara faktiskt. Jens, Sara. Ja, kanske. Ja. Pretty the same. Men nu kan vi börja kalla dig Sara. Jag ska heta Lina, tror jag. Ska du heta Lina? Jag tror det. Vad sa du? Vad ska jag heta? Lina. Linus Lina. Vad ska jag heta? Vet ni vad? Jag vet inte vad jag ska heta. Okej. Okay. Tobbe Lina. Berätta mer. Tobbe Lina. Okej. Okay. Morsan och farsan kämpar ju för att få mig. Jag skulle inte heta Linus. Nähä, vad ska du heta? Junior. Sven Junior. Så, alltså det ska vara så jävla häftigt. Jag skojar inte. Du heter ju Sven Junior. Jo, jag heter det emellan honom. Linus Sven Junior Westergård. Boom, let's go. Alltså Junior ska jag digga. Men det ska jag aldrig köra. Men på den tiden så var det liksom så här. Vad ska man, men alltså ska... på den tiden, alltså det var så här, det var svåra tider då. Man kunde inga heta vad för som 2 helst. År sedan, då var det nog ingen jävla pandemi i alla fall. Fast det ska vara stenhårt att heta. Ja, Junior. JR liksom. Junior. Jens Rosenberg, alltså han är junior på riktigt, men han är en ideal. Det kommer en röd bil till höger här. Så du, nu måste du vänta. Håll in den här motorkopplingen. Oj, inga backen. Nu sätter jag ettan och så släpp lätt på den. Och så gasar du. Släpp lätt på lakaladen. Esplanaden. Jens har ju svaknat. Jaha. Nej, det var för 15 minuter sedan bara. Artur skriver någonting.
Här kommer en deep fråga. Det är bra på. Vad ska man göra ifall man blir mobbad? Våga prata om det. Ja, alltså... ja, men... Gällande på medgång. Ja, nej, alltså... Ja, sen, vänta. Vänta, vad hörde du vad tycker ni? Nej, men jo, prata om det. Prata om det med dina föräldrar och bästa vänner. Det är alltid bra. Kolla, alla vi tre har gått så vi borde kunna svara på det här ganska bra. Ja, vi har gått, jag går. Ja, egentligen måste hålla med oss. Det är egentligen bara att fortsätta vara dig själv och skita i dem. Det är egentligen bara att köra på. Ja, liksom... Fast man, om man mår dåligt så måste man ju... Då måste man ju söka hjälp. Alltså det är ju, man ska inte liksom vara rädd för att söka hjälp. Om du känner så att det är skitjobbigt att vara i den klassen, som om du blir mobbad och sådana som är i din klass, då, ja, fan, jag bara kämpar mig igenom det. Jag vet inte. Jo, men då förtränger man det. Okay. Men då förtränger man det. Det är inte heller bra, för då kan det komma senare. Eller så. Jo, det är sant. Men det är bara, man ska liksom... Var med sådana som gör dig glad. Gör, ja. Var med sådana som lyfter dig och sånt där till, och på fritiden. Försök bara... Och sen typ våga söka hjälp. Ja. Det är typ det. Våga vara dig själv liksom ändå, fast man håller på att du ska välja där fram. Så, hänga här. Om du blir mobbad för att du är du, då är det så här att, ja, men då vågar inte de vara sig själva. Och då är det så här att då har du redan vunnit, för de är ju avundsjuka på dig. Så det är ju bara, det... Oj, jag känner att jag är lite band där när du tog i min hand sådär. Corona. Fortsätt pusha bara, var med sådana som gör dig glad på fritiden. Och när du är i skolan och du blir mobbad där till exempel, då är det bara att fokusera på det du är där för egentligen. Och var med sådana som gör dig glad, om du har sådana som gör dig glad där. Ja, och sen våga prata med. Jo, alltså, prata. Det är det man ska Prata. Du kan få hjälp, eller du ska få hjälp så fort du pratar med en vuxen. Annars gör ju de ett pissjobb. Ja. 100%. Jaha, var bor jag då? Längre in. Okay. Alla bor långt in. Alla bor långt åt helvete. Ja. Jag bara, vi är i lämna. Han bara, ja men fy helvete! Har du inte ens en boll? Hallå? Men klockan var typ 3:30. Nej, klockan 4. Sen är det precis sen. Det är kolla, jag är ingen. Nej, kolla på tåg. Här kommer han. Tre ben är Söderström. Ja. Hur fan hälfter det gick? Vem jag är, men det har jag varit redan en gång idag. Han höll på att köpa en sled. Ja, det gjorde jag. Vägen till framgång. Sida någonting. Det enda som händer om du väntar är att du blir äldre. Ja, nej, men om man väntar så då... Nej, men om man fortsätter blir man ju äldre. Det enda hindret. Det finns ett gammalt talesätt om att saker inte bara händer. Jag har käften här. De pratar bra. Möjligheter uppstår inte. Du skapar dem. Alltså den här är ju bra, den sitter ju fast liksom. Ja, alltså min bil, den kostar, ja.